Tjenixen, vi är tillbaka från Stuttgart Zoo där vi hade ett litet möte med familjen. Och skivan har vi i vår hand här, och nu är det som så att den digitala distributionen ligger inte riktigt i våra händer, utan A-Wall kommer ta några veckor på sig. Men här finns den i fysiskt format. Precis, vi har tryckt upp den i några exemplar, en begränsad upplaga. Och vi säljer den för 100 spänn och 50 spänn kommer vi skänka till forskningen för cystisk fibros. Så om ni vill köpa den, kontakta oss på något sätt via mail eller Facebook eller telefon eller privat, hur ni vill. Så kan ni köpa den för 100 spänn, så skänker vi 50 spänn till forskningen för cystisk fibros. Om ni tycker om det här, ge det tumme upp och glöm inte att dela.